lite senare idag så ska vi ju till Gotland med Sorayas hjälp. För hon träffar ju gänget från årets inspelning av Så mycket bättre. Ja, så vi tänkte vi laddar väl upp med att njuta lite av tidigare års mest minnesvärda låtar. Oh, one last time. Close your eyes and laugh with me just one more time. When we take for gold in the USA. Fast jag egentligen vet att det redan är allt för sent. Allt från Joe Strummer till Johnny Marr stod på agendan då det var jag och min far. Åh, fina, fina Olle Ljungström. Usch. Ja.